Hello everybody. This is live and this is the real. Tja Robin här! Tja allihopa, Robin här. Jag tänkte att jag skulle börja vlogga. Tja allihopa, Robin här. Jag har ju tänkt att jag ska börja vlogga. Det är faktiskt lite till Stockholm. Äntligen. Ja, äntligen har jag gjort det. Oj, jag vill ska vlogga. Jag tänkte att jag ska börja vlogga. För jag har ju så himla roligt liv. Ja, alla vill veta vad du vill göra. Det är helt sjukt. Ja, visst är det så. Nej, men jag tänkte att det kan vara väldigt roligt. För jag, den här filuren ska ju ut och resa. Nästa år, har jag bestämt. Och då tänkte jag att jag ska vlogga hela den resan. Så då måste jag ju lära mig innan. Men, så man får ju börja någonstans. Så jag tänkte, idag så ska jag göra någonting jag aldrig gjort innan. Jag ska faktiskt göra Botox här. Den här ärrynkan. Var är kameran? Där kameran. Den ska jag ta bort, tänkte jag. Ska också göra den. Du har gjort den typ 3 gånger. Jag gjorde en gång. En gång? Två gånger. Jag gjorde en gång. 2 gånger, nu ljuger du. Du ljuger! Jag vill inte ha med dig. Men jag ska göra den här. Men jag hade gjort den förut, därför den är lite så här halvrynkig. Men kan du inte göra det jätteont? Alltså, jag har ju jättemycket. Jag kommer inse att det gjorde inte ont att sticka in den, men botoxen svider ju. Den är mycket skönare än fillers i alla fall. Botoxen? Ja. Ja. Jag och Lisa ska i alla fall åka till Västerås. Vi är hemma hos Lisa just nu. Och hennes största julstjärna någonsin jag har sett. Alltså den är större än fönstret. I alla fall, då tänkte jag, jag ska hänga med Lisa när vi gör detta i Västerås. Så vi ska köra dit snart. Och så ska jag göra Botox första gången. Jag tänkte att ni ska hänga med på det. För det kan ju vara kul att se. Och sen hur det blev efteråt. Jag har ju jättemycket, jag spänner ju allt det här, så jag skiter om. This is before. And soon is after. But first sushi. Men ska du inte göra läppar också? Jo, men det ska jag med, ja. Men det har, you don't want to tell them. Jo, men det har jag gjort innan, så att det är inte lika roligt. Detta har jag inte gjort innan, så nu vet jag, det blir nya reaktioner. Det är så roligt, jag filar så botox henne. Ja. Tänkte jag. Varför vill jag botox då? För att jag vill vara likadant som dig. La fillers hora! Nu hörni, gud, värsta spotlighten här. Men nu är vi i alla fall på väg till Västerås. Vi är framme om ungefär 36 minuter. Eller ska det att jag tar över Robins vlogg? Jo, men jag kör bil. Någon måste ju prata, men jag kan ju prata, men jag kan inte hålla och filma. Nej. Jag tror att man gör 2 saker samtidigt. Det kan jag inte. Jo, det gör jag ju nu. Jag borde gasa och i ratten, kolla på vägen och prata med dig. Det är 4 saker, Lisa. Du kollar inte på mig. Nej, men jag Ja, vi är i alla fall framme snart. Det är inte så långt i alla fall, för jag bor ju i ett helvete, så det är ju inte världens längsta bil att åka dit liksom. Nej, Västerås. Ja, eller vad sa du? Sa du Västerås? Ja. Ja. Eller så är det. Vi ska i alla fall till Västerås. Nej, men vi ska någonstans! Vad fan! Vad fan! Robin är så sur på mig just nu. Ja. Lisa, och det kommer bilar överallt. Förlåt mig, ursäkta. Tack, yeah. Tack. Vet du, du ska vänster. Alltså du har sagt vänster, höger. Jag är alltså, inte så bra gillmässare. Jag tänkte köpa sushi innan. Men GPSen går åt helvete. Oj. Robin ser inte så bra, fast han har glasögon. Det ser jättebra, men jag tror det var en människa som skulle komma där. Mm. Nu kör vi rätt, Robin. Vi ska vänster in här, säger den. Men det kanske är nästa vänster då. Nej, jag har redan svängt in vänster där en gång. Lisa bara, höger, vänster, nej, bakåt, backa, hit. Ja, vi får se om vi hittar den där sushin. Men nu är vi rätt. Ja, nu är vi rätt. Vägen är sushin. Okej, så nu har vi precis fått maten. Du får ju ställa sojan på, titta, fy fan. Så jävla gott. Gillar du sushi? Jag älskar sushi. Jag frågade mig själv. Aha. Men jag älskar mest sushi. Okej, men nu ska vi äta detta jävligt snabbt. För vi ska vara där typ om 4 minuter. Men det är lugnt. Vi har faktiskt, vi är över detta. 4 minuter
Det är bara 4 minuter dit ändå. Ja, så det är lugnt. Okej, okay, bye bye. Nu ska vi se, nu är vi framme. Nu får du öppna dörren liksom. Ja! Ah! Hej! Hej! Nej, ja, typ 5 minuter. Spännande, det är ju precis all den är ganska stark. Ja. Har du aldrig gjort botox innan? Nej. Jag har gjort läpparna. Ja, men inte. Nej. Jag ska bara göra botoxområdet. Så ska vi prata om läpparna. Ja. De är ju bedövade nu. Dina läppar? Ja. Mina börjar också bli bedövade. Ja, men det ser ut som att man suger kuk och bara spämmer det. Är mina. Ja, hon är sjukt duktig på e-filler som jag känner. Ja. Filler som skit. Alltså det är nu botoxen jag är mest intresserad av. Men jag... Gör är rinket och tar vi för efter då. Aj. Då får vi se hur det blir. Jag är lite nervös, jag är lite rädd. Jag gillar inte läpparna, jag tycker det är jätteont. Jo, jag tycker också det är ont. Speciellt när man har grejer i läpparna också. Sen har ju du ett lager här som förut. Ja. Det börjar ju bli lager. Så när de ska in så känns det lite mer. Jag gråter alltid när jag gör läpparna. Det är ju fortfarande stick, men det är inte allt som läpparna, det lovar jag. Okej. Okay. Okej, då börjar jag. Kan jag blunda kanske? Ja, du kan blunda. Det känns ju som att trycka inne. Ja, exakt. Det gör inte ont. Nej. Det är bara med det, typ när man trycker in. Så det typ känns lite. Det här går ont. Jag trodde det var för att det var mer material där. Mm. Ja, det här är jävligt ont. Men det är ju inte lika. Jag tror att ni är väldigt känslig för det. Ja, jag är känslig för sånt här. Var ett stick kvar? För botoxen, ja, precis. Sådär. Han kommer med botox hela tiden. Ja, jag vet. Det är beroende framkallande. Ja. Så, ja, klart med botoxen. Du kan uppleva en svullnad och rodnad första timmarna, va? Men det lägger sig. Alltså, jag kan säga att det gjorde var ingenting jämfört med läpparna. Nej. Ingenting, alltså mina läppar. Men du läppar. Ja. Så kom in. Jävlar. Kom då. Så. Alltså, kolla på det här. Vänta. Jag ska göra så här. Vänta, jag har brutit på. Vänta. Kom, kör det. Känner jag Robin så kommer Robin köra iväg från mig. Jag sa ju att jag gör det. Jag visste att han gör det. Fuck vad jobbig han är. Bye bye. Ska du? Nu är vi tillbaka ifrån den här lilla trippen som vi gjorde till Västerås. Och jag kan säga så här att jag har ju gjort läppar innan och det har inte känts någonting. Då har jag fått liksom så här, man har fått bedövning och sen så har de gjort sprutorna och så har det gått bra och jag fick bedövningen då också. Men alltså jag gjorde så fucking ont att jag trodde jag skulle svimma. Men då har det tydligen de andra gångerna har man haft bedövning i sprutan också och då har det inte gjort så ont. Men nu har de inte haft det. Alltså jag var nej alltså jag vill inte. Jag bara, det går bra, jag vill inte ha mer. Men här har jag gjort botoxen. Hon sa att det skulle ta någon, upp till 10 dagar innan att det kunde fungera. Innan det fungerade. Innan det fungerar tar det 10 dagar. Nej men att det kickar in. Kickar in något precis som att jag tar det ecstasy. Lisa, vad säger man? Att det tar 10 dagar innan det börjar verka. 10 dagar innan man kan se resultat, skriker hon där ute. Tack så mycket! Ingen fara. Så att jag tänkte vi får väl se tillbaka om 10 dagar. Men jag kommer nu inte göra om läpparna på det sättet. Men jag vill inte ha så stora läppar. Jag vill inte att det ska synas någonting. Att man har läppar. Det ska se naturligt ut, tycker jag. Men jag vill inte att det ska se... Nu är de ju jättesvunna.
Men nu ser du inte naturligt ut. Titta. Jag vill ju inte... Nej. Men det ska ju också lägga sig. Jag vet inte vad jag ska säga. Men vi hörs väl. Ska du säga hej då? Hej då! Hej då!